Det har varit få filmer under 2 timmar, va? Det har varit väldigt långt överlag. Dune och James Bond och West Side Story. Du, jag tycker att filmåret 2001 har verkligen tagit sig de sitt på slutet här nu. Jag har haft några otroliga bioupplevelser senaste månaden. Vad händer dig 2022? Då ska... Ja, 2022 går jag in i produktion med min nästa långfilm. Mm-hmm. Och som jag så är jätte... förtegar dem såklart då. Men det är ju en actionkomedi, nu kan jag säga. Right. Så det är lite överraskande. Någon ledtråd? Nej, det vågar jag inte ännu. Men jag önskar jag kunde, för det är så roligt. Mm. Det är en film som får den unga filmälskaren i mig att bli pirrig. Jag skulle säga att det är en typ av film som vi inte har sett i Sverige förut. Ungefär som min förra som var musikalfilm, så tycker jag det är väldigt, väldigt spännande att få göra saker som kanske inte så många andra gör i film. Det tycker jag är roligt. Ja, men härligt. Ja. Längtar. Ja, det tror jag är kul. Tack så mycket. Ja, det är såklart. Ta hand om er.